Köpenhamns innerstad är avstängd från bilar. Cyklar och cykel-VM har tagit över city. Jag har vurpat ganska mycket och sådär, så jag har blivit väldigt rädd. Och jag tror att om man inte vågar satsa genom kurvorna, då är det där man tappar liksom. Och jag känner mig inte riktigt säker genom kurvorna längre. Och det var min starkaste sida förut, kurvtekniken. Så det känns lite surt att tappa det liksom. Det känns skönt att vara här i Danmark och det var ju coolt att köra mitt i stan. Så det var något nytt, inte någonting jag har gjort förut, så det var lite häftigt. Och det var ganska mycket folk ute efter banan och alla bara skrek på sidorna, så det var coolt. The world champion of